Det hettade till i Umeå kommunfullmäktige när jämställdhetsutskottet debatterades. Med oss för att kommentera detta har vi Lars Forsgren, gruppledare för Sverigedemokraterna i Umeå. Varmt välkommen till Riks, Lars. Ja, men du, tack så mycket. Det var under kommunfullmäktige 29 maj då Sverigedemokraterna gick upp och sa att man ville ta bort jämställdhetsutskottet. Varför vill ni ta bort det? Ja, som vi ser det så fyller ju det här ingen funktion och genererar ju absolut inget mervärde för medborgarna och skattebetalarna. Vi har ett gigantiskt problem i Umeå kommun med en politisk elit som älskar att spendera skattemedel på trams och absolut ingenting. Och här nu i måndag så diskuterade vi ju då genusvetenskapen och den typen av verksamhet som ska genomsyra hela kommunala verksamheten. Jag har försökt ta reda lite på vad det här jämställdhetsutskottet gör och jag har inte fått ett jättebra svar. Så jag frågar dig, vad gör de egentligen? Jag frågar mig det. Jag vet inte heller. Ingenting som genererar ett mervärde för skattebetalarna. Nu, de skriver vissa yttranden till politiska beslut till exempel. Jag har ju läst en hel del och jag kan väl säga så här, det är ingenting som gav mig något värde i alla fall. Så att jag ser inte att det behövs överhuvudtaget. Sen är ju det här den politiska inriktningen, alltså förtroendemannaorganisationen kring de här genusfrågorna. Kommunen har ju sen, det här ska ju genomsyra hela kommunens verksamhet sen. Och det är ju väldigt mycket pengar. Och vi ser ju inget mervärde i något av det här. Och vi prioriterar ju hellre till exempel äldrenämnden, välfärden generellt, skola, infrastruktur, den typen. Så att vi prioriterar helt annorlunda kan jag säga. Det rörde ju upp väldigt många känslor från andra partier när ni gick upp och föreslog där. Är du förvånad över att det väckte så starka reaktioner? Nej, det är väl inte. Det är klart att det är inte kul att höra att man är en överskyttare, men jag står ju fast vid andemeningen i det uttalandet. Det är en politisk elit som har tappat greppet om vanligt folk och arbetare. Så att spendera pengarna där de behövs i kärnverksamheten, det är vad jag säger. Sluta hålla på med sånt här trams. Ja, jag tänker att vi ska se på ett litet klipp från ditt anförande debatten här. Vi kollar på det nu. Och självklart håller jag ju med Wilhelm här och yrkar bifall till den här motionen. Vi behöver minska kostnaden för administration och det här att kapa onödig förtroendemannaorganisation är en del i det arbetet. Granskar man det här utskottets funktion och praktiska inflytande så finner man snabbt att det saknar egentligen helt existensberättigande. Detta utskott och dess yttranden är helt värdelösa eller till och med skadliga. Den enda förklaringen till dess existens som jag ser det är väl att ni partier här inne har ett överflöd av överklasskärringar som ni måste placera. Nu... Nej men stopp, be om förlåtelse. Jag ber om ursäkt. Får jag fortsätta? Ja, om du inte fortsätter på det sättet. Jag skippar den typen. I alla fall. Var det väldigt hårt det där? Fruktansvärt oförskämt. Ja, okej. Det känns jobbigt, jag förstår det. Men i alla fall, jag tycker att skattebetalarna inte ska stå för en sån kostnad. Vill man diskutera de här frågorna, ja men skapa en syjunta i så fall och så att skattebetalarna inte behöver stå för det. Sen hade vi Jan hade en intressant definition av kulturmarxism, kanske den mest absurda jag någonsin har hört. Jag kan väl säga min definition av det begreppet är teorin om att det finns en intersektionell intersektionella maktstrukturer mellan olika grupperingar. Nu vad Jan hade för definition, det var ganska hårt som jag säger, men i alla fall, bifall till motionen. Ja, vad säger du till de som blev upprörda över ditt anförande? Ja, återigen, det är klart att det får ju stå för dem. Det är inte kul att höra att man är en översittare, men jag står ju fast vid den åsikten. Jag tycker absolut det är en politisk elit som har tappat
greppet om vanligt folk. De spenderar skattemedel på absolut ingenting som jag ser det. De här medlen behövs. I samma fullmäktige så diskuterar vi ju, ja, men, behovet av undersköterskor, att vi inte kommer kunna klara de här nya lagkraven. Och jag har en jättebra idé där. Vi drar ner på det där genustramset och så då spenderar vi de medlen på, ja, undersköterskor, äldrenämnden. Då löser vi det. Stort tack, Lars Forsgren. Tack för att jag fick vara här.